När jag växte upp så växte jag upp ute på landet. Och i en familj som inte var särskilt konstintresserad eller så. Men jag ritade mycket och mina föräldrar uppmuntrade mig jättemycket. Det här är en av de första skulpturerna jag gjorde på Kosta. Den heter Knight's Shawl. Här är ju också en figur som är helt täckt av någonting. Så att själva modellen och ansiktet blir ju som en hemlighet. Ett viktigt tema är mellanlägen. Alltså läget mellan liv och död till exempel. Mellan sömn och vakenhet eller mellan dröm och vakenhet. Jag har ju jobbat med en del glasobjekt där jag har försökt att hitta något slags destillat kan man säga från mina bilder. Som till exempel i glasskulpturerna som heter Chesterfield Dreams. En stor anledning till att jag gjorde de målningarna det var nog att jag var så fascinerad av det här Chesterfield-mönstret och de här ganska enkla formerna i lädret och inbjöd ju till något slags stoffmåleri. När jag hållit på med konst i några år så insåg jag hur paradoxalt det är med energi. Och på något sätt så tror jag också att de blir laddade med den energin jag lägger in i dem. På något vis så stannar det kvar och överförs till betraktaren.